fan vad ont i huvudet jag fick. When I fall in love, I become real quiet because I just don't want to mess it up. Sorry, I ain't got no money. Lite så här. Annars har vi en blygdepp-situation. Ja, du är jättesnygg. Tack! Ja. Jo, jag sa att jag tänkte högt.